Tjena, som man ser och välkommen till Scribblenauts Unlimited. Så ja, alla på YouTube har redan spelat det här, jag är väldigt långt efter. Men jag känner att... Bort! Okej, sådana där. Jag känner att vi behöver spela någonting annat än Minecraft på ett tag. Så ja, det här kommer helt enkelt bli en serie, inte bara ett avsnitt såklart, om ni gillar det. Så ifall ni vill ha mer av det här så antar jag att ni ska gilla videon. Men ni ska inte göra det, ni ska kolla på videon. Så ja, vi börjar. Här är vi! Vad går man med? Wow, hur går man? Ska jag gå till honom? Walk to the farmer. Okej, man klickar för att gå. Gulligt. Wee! Okej, tjenare. Tjenare. Nu ska jag klicka på honom. Ernest alright by helping Edwin with his award-winning pig. Jag älskar musiken. Okej. Okej, så vi ska göra den här grejen snygg. Just en notepad. Så för er som inte vet hur det här spelet funkar. Basically så har man en lite så här skrivblock där man kan skriva vad som helst. Och det kommer in i spelet. Så det är sjukt coolt. Så write an object. Jag kan inte skriva. Okej. Vi behöver någonting för att tvätta den med. Sponge. Clean! Yes! First try, bitches! Click the progress bar for the current hint. Okej. Så det här avsnittet kommer kanske vara lite bara att jag lär mig saker. Drag this to the trash can. Ja, då ska jag inte äta upp den. Okej. Nu ska vi göra så den blir större. Visst. Gigantic! Oh jävlar, den blev stor. Wow. Okej, så vi ska ha vingar på skiten också. I need wings large enough to help me fly. Okej. Vad ska vi ta då? Dragon. Aha, så man får wings. Huge wings. Okej. Chicken wings. Så ja. Magic backpack, vart är den? Där uppe. Okej. Hej, kompisar. Oj, hur kom ni dit? Take the wings from the magic backpack. Oh, det började lagga där ett tag. Det är mycket man behöver dra och skit. Nu kan man dra till grisen. Hej då, gris! Jag ska kul på ditt äventyr. Jaha, han ska bara visa upp sig. Det är så gulligt spel. Grisen ska på första plats. Yes! Yes! Vi vann. Yes! Det är grym på det här spelet. Yay! Vi fick en stjärna. Okej, det är basics. Men nej, jag var stolt över det där. Det är inte basics, det är pro. Pro stuff. Pro studio. Vad ska vi göra nu? Nu ska vi... Man får shards av att hjälpa människor. 10 shards blir en sköna... Blablabla. Use star right vision. Aha, okej. Okay, så man kan se vad som kan ge en. Okej, help this bright green. Då hjälper vi dem då. Nej, vi kan inte lägga till. För vi måste create ett object. Då ser vi då. Water? Vänta, vad heter det? Vad heter vattenkanna? Eller så här. Sak man, ja, vi tar water. Nej. Okej, det funkade inte. Jag skriver till sunlight. Vi tar light. Aha, för att vattna. Vad heter det där? Jag glömde bort vad det heter. Vi kör rain cloud. Finns det? Fuck yeah. Oh shit. Det funkade. Fuck yeah. The plant scared away. Reset the lever. Aha. Aha. Vad ska vi göra nu? Reset. Yes.
Vad händer nu? Nu förstår jag inte. Tycker du? Okej. Help me! My kitty is stuck! Men... så jävla svårt. Pang. Ta ner jäveln då. Får vi göra allting själv. Du ska vara där. Och så ska du gå dit. Och så ska du upp till katten. Pick up. Är det svårt att komma upp dit eller? Upp för stegen. Up the stair. Up the steger. Okej, men då vet vi. Kan man lägga till ett adjektiv på mig själv? Ja. Flying. Jag kan flyga! Okej. Give. Jag kan flyga! Fuck yeah. Och nu? Vad kan man göra nu? Okej, det här var bara första steget. Vi kan spela som hans brorsa. Nej. Nej. Hatar hans brorsa. Nej, han är skitful. Ja. Nej. Vi tar han. Han är bättre. Nu är vi klart av det här. Hej, syster. Hallå. Jag kan flyga ibland. Vart ska vi någonstans? Ja, där får vi en starlight. Tutorial. Men vi har redan gjort det där. Nej. Buss. Capital City. Okej, nu ska vi till riktiga uppdragen. Så efter det här uppdraget måste jag nog sluta videon, annars blir den alldeles för lång. Okej. Ser coolt ut. Alltid ser coolt ut. Ser nice ut. Här är busstationen för att ta sig hem sen. Till att börja med. Flying fabulous. Jag blev inte fabulous. Hipster. Kan man vara hipster? Hipset. Jag kan inte stava idag. Fuck yeah! Okej, vad ska vi göra för någonting? Starlight Vision. Kan gå till honom. Please someone need to defend but make a sidekick for me. I don't get it. Ah! Under nu. Vi ska ner igen. Place someone. Aha, okej. Type a word and touch the blue button. Ja, men i alla fall, vi ska ta Batman. Det är hans sidekick. Bagman, det blir bra. Bagman. Okej. Ja, det var bra. Superhjälte. Mycket spel. Hur många brorsor har du egentligen? Du då? Vi ska göra saker. Carnival Games. Älskar musiken. Man blir så glad av det här spelet. Jag ska kasta på dem där. But don't cross the barrier. Oh no. Då måste vi ha rocket launcher. Fan, jag är duktig. Throw something without crossing the barrier. Okej. Hit the dunk tank. Attack! Oj. Retry. Måste göra om allting nu. Ah, ja, whatever. Rocket launcher. Pang! Boom! Ja, det här är så kul, jag vet inte varför. Okej, attack! Han blir skitglad, jag springer hans ballonger, han bara skitbra! Throw something, okej. Vi kan ta bort den och slänga den i soptunnan. Vad ska vi göra där? Bow and arrow. Och det här spelet har allt, jag är väldigt imponerad av hur de har, oh shit, hur de har gjort allt det här. Jag är väldigt imponerad av spelet så här,
Jag vet inte vad fan man säger. Deras... Jag är imponerad av spelet i alla fall. Grenade? Nej, han kommer dö då. Han får inte bli skadad. Rock? Oh, jävlar, den var inte liten alltså. Yay! Jag låter ni har tänkt på det där typ 10 minuter, men jag är så jävla trög. Pick up. Yay! Total Starrights, vi har 2 Starrights, vi kommer snart klara ett spel. Jag får med att det är typ 106 Starrights. Eller så är det Shards, 106 Shards, men i alla fall, det är en bit kvar i spelet. Är det någon som behöver min hjälp? Hallå? Ni behöver hjälp. We can't see the view, there are clouds in the way. Åh nej! Vad kan man få bort moln med? Huge fan. Oj, ja. Okej, bra. Det funkar till en. Jag var rädd att jag skulle blåsa ner dem också. Vad fan gör ni? What? Okej. Jag går ner i alla fall. Nu har jag hjälpt dem. Men jag fick ingen Starrights förresten. Drygt. Behöver någon hjälp, den där busken? Jaha, det är so unsightly. Add adjective. Transparent. Det var enkelt. Alltså jag är förvånad att jag är så bra på det spelet. Är du igen? Come closer. Start me, bitch. Men det har jag redan gjort. Eller? Ja, det har vi redan gjort. Vi ska ta Starrighten. Eller? Jag förstår inte. I don't get it. Ni får kommentera ifall ni kan det här spelet, för jag har ingen aning om vad jag gör. Kan man göra så att det blir snabbare? Fast. Whee! Oh, en spark. Interact. Create a new fountain for the city. Aha, okej. Okay. Okej, okay, så vi ska göra någonting och sätta där i mitten. Statue of me. Okej, okay, men då tar vi bara en jävla staty. Okej. Okay. Pang! Yay, pengar! Ta pengarna! Ta alla pengar! Yes! Jag tuggar pengar, bitch. Ska vi se. Den här bilen verkar behöva hjälp. Throw. Kasta pengar så flyttar bilen. Because why not? I'm parked illegally! I know! Create object. Tow truck. Så. Så. Du. Vart ska vi då? Ska vi hem? Nej. Jag vet inte vart vi ska. Parking violation. Är vi klara nu eller? Jaha, de är sura för att jag tog deras bil. Haha. Nu går jag ut ur den här. Dismount. Remove. Bara ta bort bilar lite hur som helst. Jag önskar man kunde göra den där snygg. Sponge. Kan man tvätta bilen? Tror du det? Yay, den blev så fin. Nu ska jag i alla fall dit. Vad gör du? I want someone to entertain me. Jag ska tvätta honom. Han bara, what the fuck? Någon säger clown. Yay! Oh, jävlar! Vad fan inte? Hur kommer jag... Varför? Okej, okay, nu förstår jag ingenting. Jag går bort därifrån. Det är ju jävla freakshow. Hallå? Polis? Mm-hmm. Verkar som den här gorillan behöver lite hjälp, ska se. Yes. King me. Åh, helvete.
Okej, hej då. Jag vill inte dö. Ingenting mer här. Tänker vi klarat av allting? Det har vi väl inte. Nej, jag kan inte klara av allt. Han vill ha någonting. Jag har fortfarande kvar svampen i mina händer. I want to sail across the sea. Okej. Jag menar om det heter sailboat. Jag gav honom en stor en. Hoppa i då. Bon voyage. Jag vet inte om jag glitchade sönder spelet för han försvann och sen kom han tillbaka. Whatever. Vad händer nu? En starlight. Ta den, Lily. Take it, Lily. Han blev jätteglad. Hon gav mig jorden. Betyder det att jag är gud nu? Oh my god. Jag är gud! Jaha. Nu var hon ledsen för att jag blev gud. Vad sitter du på? Aha. Okej. Okej, så där var vi. Det ska inte riktigt ut så där, men... Okej, det är... världen är verkar vara skitstor. Åh, herregud. Okej, det blir många avsnitt. Så ja, tack så mycket för att du kollade. Jag hoppas ni gillar det. Ifall du glömmer inte att gilla, kommentera och prenumerera. Skriv också ifall ni vill ha mer i den här serien. Det hjälper mig otroligt mycket. Och glöm inte att gilla videon. Så ja, ni får ha det så bra. Och hej då. Ja, ah, ah, just det. Ha, det här. Strömmens. Pang! Ah, vad? Jag har ingen snöboll. Man hugger snö så får man. Åh, oh, jag kör. Oh my god, du är svensk. Oh my god, svensk. Jag med. Me too. Fan, är det någon som lever ens? Det är du som det? Det var någon skrev det, I'm from East Poland. Alltså det är fan bra. East Poland, vad fan ligger det? I'm from East Poland. Vad fan ligger det? Han menar Poland, alltså Jag tänkte först på Island eller Polen. Sen alltså, jag bara, fan ligger East Poland. Fan, aldrig hört det. Jag har faktiskt blivit ganska bra på det här. Nej, jag blir ganska bra på det här. Jag har längtat ut ramt ner. Käften, jag har inte ramt ner. Vänd med ditt huvud.